Ja, men hjertelig velkommen til dette hundakvöldet til oss her fra Norge Javnarfjella. Et hundakvöld vi vil kalla til Gammans Olvara. Her vi har lappare fiskar, men eisne næsta vi handelsfiskar som Olvarsen vi skal mynda okkara kommande 4 år. Vi tar byrja vi en tofte. Da vi da funnet han, så kom jeg teka sin tur meira ut krona og fortelja til at vi kommer at henta hessa natten 2 timmar. Det är makt att ja och vi då skickat att eisen tid ut i på någon här man gjort på något där fast det är en jota kan man ju men så sagt visst det en kostar den kostar som ytter om hur i väl är det kan ju böj och i väl är utskrivet och vi öppnar med att finna har vi finna väl är det som har jag gärna för att det heter och månader till 20 är att synja samma vänner. Og som sagt, vi stande her og veløvne festet og politikk, og ikke til sankarer, så til noe der overvik om hvis vi ikke gjør så og medar av det. Men vi halder at vi eier røyne dem. Det eisen til å blikke at onker til ut her som bråta til grensene man hever for at noe av mål. Og vi har onker kanskje følelse her at dette er sintur av grensene til at man vill sitta oss ut för det, men vi får röna och det tackar vi till skolmärk. Läge är största gilte och som sagt det handlar om att vi väl utskriva och kursen politikerna ta färra. Det var en övning. Ja, vi väl utskriva politikerna Skolkas möjlas blagder och alla stämmer säsas. Gud börja fest och gärrar fer oansett för dig och er. Så jag ett för huven och utan smad få stämmorna. Och vi väler utskriva sera ringda sova. Och i anvägre dig huxa om kvät bästa lova. En asfaltstoppa här och där, roddlesteg till Paul och Per. Och blå mot öse färran kör och i pyttler alla i rum. Och i väler utskriva till röjna bokat minka. Gänga mängar turamar till böten och vaxen vinka. Huskar runt om göttenar, havnaje om fötternar. Bojta ut och gäst och västa i väl efter så mång. Och i väler utskriva vid helt och med dig skriva. Och Facebook och Instagram så så rätt dig leva. Heldan kämmer vi och i sång till viner sända lute mång. Till kvällsborningsvära ja och damat vattlock ja. Och i väler utskrivat att kämmer mängder skriver. Och skola gäror kära skall vi ration och sativer. Skojde ödl och renne brejt. Jora gär till häst och nöjd. Banna gär och ödles heim och kvännan tänka ska. Och vi väler utskriva jag skatturen ska lacka. Och jolon ein för borkare ska få a jola paka. Frujan gå a matna gär.
møguleikar, men her er vi at taka fatt og vilja løsa det. Det er ikke nøye med det, det kan vi gjøre det sammen. Men det var ikke vi suttjast, det er ikke. Alla er suttjast. Kan du försöka svära sjunka över? Ja, men det ser ju ut att det är Sverige. Ja, hon bästa det ska köra källa. Men samma Kan gå? Är det klart? Nu vi prövar för att se på. Ja. Alltså här ställde en så lökor. Dekoration. Jo. Ja, men det är Nu har det ja. Vad vet jag? You know? Ja. Man har med snacka. Ja, det gör det. Jag brukar bara ta kan. Skål så kör vi. Tack för Robert. En har rast. Nej. And we are good to go. Hver er vi nu i? Det ser jag att det var live. Hette live, Korrekt. og til video og vi mynd. Og alt som er ferdig fram her til er ikke komme ut til hitjarnar. Så vi kunne lukka som teka tro i at skrona. Det gjør vi. Det er som sagt, hjertelig velkommen. Så vi av teknisk kontroll er kunne få alt på plass. Noen er at man tror. Så nå kunne vi bjøre at jeg hjertelig velkommen til et godt honaligt kveld som er her i Norge og Janarvina. Begge til som bøker det tror jeg av kaféene til åkken. Sammen vi fjærstøv i Otto som her. Vi har oppkvits, det kommer på sang, vi har på røver fra min øron formannen, på spurningar som er politiske, men eisen spurningar og er sinter, kan man si, på Askar. Sinter ørvis spurningar enn politikere vanlige møte. Eisen er her vi rom for en tatte, og han her vi prøva sunnje for en løt så igjen, men som er skilja av teknikeren sunnje utan leo. Som det kom til, og vi får nok alle snakke at han sattne. Tantatteren handlar om brøytas, hos politikere brøytas da i velger utskriva. Og tvær av teimons til opp i Janarfjell at her har ikke prøvet å stille opp fyrr. At våre parster av för det mesta har vi bara och gjort till väldigt annefallet. Så det är öle stort och lärorikt och givande att kunna vara forspersoner i en valkampanj. Det man kan säga. Føler du at du bryter noe mørk, tar man fer noe som og hälsar på folk man kanske inte känner och säger det är ställt upp och så är det ett fällt det ordentligt naturligt. Alltså som så hade jag inte fällt så längt från natur kan man säga. Men ja, det kan också säga att sitta och så aktivt om att man är välavnad och man ska skicka sig pent, kan man säga. Så det är heller sin tack kan man säga. Vad säger du Sunne?
Jag hade det är mycket spännande att prova. Det har såna avgångar. Lutsen det krävande att att man ska vara upp för olika ting. Det är ju inte alltid om så redan men att man föröga så höjden till och slutcenter. Men annars är det vi har hållit på folksort. Det hade jag blev vän vid att säga hej vi nästan öll av göten som möter ofta är det som inte kände kända bara som reflex men akkurat han pastor är mig sure han ekvat från att så folk som inte känner men och själva det jag tycker bara som jag till hinna väl och känner gärna för så bränna det för det gå söken så tar hjälp så väl till att man får orske ta vägen vid färra är att greja sin närmare från skronne och tog som händer tog vi har mittel annan heter som heter popquiz av skronne ikväll och atlan är att hit som fylja via net någon eisne kunna lotaka och det var så läs att in i mitten hesa nästa 2 timmar så kom jag att sätta en spurning vi nu i popquiz av skronne så sätter jag en spurning och så blir till att svära men själv sagt sitter man av omsamling ska svära så det är inte trubbelt men ta skall sväre sändas via sms till nummer som eitor 22 14 22. Det ligger en skra in i Norrlösnen. Här i Janaflocken lagt ut en stotta grein om kvällen. Här får du upplysningar om telefonnumren och hur man ska göra och vad som händer. Så jag går till att kanske få lugga in och Norrlös ju hittat till skranne så är det liksom up to date så som kvällen lojar. Men som sagt svära vi har sänt sms till telefonnummer 22 14 22 så var det hit ni skriva i här och en ta klockan vid 2 för så en rött svär och tid hava. Vanligt kommer flera låtar som vi går. Du tar kunde vara hålligt. Eisner då så där är vi bjöa mat. Vi är här och hon och samma vi går. Till så är att till möjligt att boila så en gryträtt. Och han var så utkort i Klaxvik. Och till vi kull och till man få hvis du tjej hon vi mäte eisne. Så spyr ankor ja men ska man ha kort, taga det mot kort och så är det vi till hava nog inte så fint. Det kan vi medan dit nu sätter att slipsugert för 3. Neck är tinge så nice. Vi att här spurningen som eita spurningar av skak. Jag sänder över spurningar som för stilla politikerna och tar skulle så röna svära som friast. 2 politiker sidan och här kunde jag finna en attrat att komma till bordet. En stålar fast eisne. Ja. Og de kjenner jo ikke spurningen til få, men han skal gjøre det godt. Og det som jeg har bruk for det er at tid velja et tal. Og hvis jeg begynner, vi tar på Kjerstan, vel et tal i middelen 1 og 6. Så må det være tro. To veler 3. Fint. Spurningen til her er så leis. En bindeklubbe for å dyppe av Borgavik. De bjør til stemmene om du kommer vi å dyppe sammen med dem. Hei du sagt ja? Alltså det på Borgavik det är också som är och system gör hur jag vill till sommarfestivaler så utan Eva så har jag sagt det. Det måste. Så tiden kan du röra ja. Jag är löpa. Kan jag det? Alltså ja, när jag kör om bärs men men ja, det är ju synd det uppfriskande kan man säga. Ja, det är det. Det är det. Ja. Nu hooks jag att bindeklubbar till mest kvinnor i bindeklubb. Så kommer jag också med att eisen innanför några av dem öde du skriver om. Ja. Äldre öde, barnagar öde är eisen mest kvinnor starvast av hem öde. Här är det att snacka syndrom normeringar. Vad är det bara du huxar om att du gör?
Alltså som så är det hur det är för det mesta att tar pengarna som vi har sett till av till äldrehemmen och till barnhagar tar färra för lite till startfashion till att vi är uppbyggva tøyra kunnleika. Till att ja, till pengarna må också färra till uppbygga till fagfolken som är av stan och de som starvas runt om till äldre och de yngsta. Och detta få mer timmar, mer folk per brukare, vad det är som du är inne i just nu. Ja, så man är bättre mamma. Ja, men ja, skiljan. Det är rösne till att ha några folk runt om till äldste och de yngsta. Ta brukare så skulle ha det. Tack för det. Jag har spårningen färden. Sunne, väl med till 4. Spårningen här. Bønder til Klaksvik. Tar gjøre bønder i Klaksvik. Gjøre et reklameattak. Og vi skal få bøyraslimer jeg få AHA for landbundet og tog her til høyre. Til sitter i bøyranen og skal lovtaka. Der stender i bøye at velge mellom hese aktiviteter. Du kan være ferieleiere, vi tusker om ferieleier i hianen. Du kan vaska 5 vemper. Du kan fletta vevelamp. Eller du kan fære en haretur og kjøte harer. Og sørste mulighet er å slå 20 kvadratmeter ved Ludja. Hva er det du har? Wow. Jeg har flettet vevelamp. Du vet ikke fletta vevelamp? Ja. Er det nega Samme time. Ja? Ja. Er det nega du gjør så nu i heste i ferie? Er du raskere fletta? Raskere fletta. Raskere tomma, sier jeg så. Og at fletta og taggen han ur seg, det har vi rønt og lært meg nok sånn jeg var, men jeg har alltid bruk for hjelp, at han gamle er lukket. På en av seg rett og løy, man bench for å gjøre, jeg kan skrive kjøttet. Men du har kastet det ut i det? Det heie. Ja. Det husker jo om at du har nevnt at det her vi fletting og tog her til høyre, det er det syndere åkere mentan og søve. Ja. Jeg mener jeg har lyst også at du til vårt AHA og tog jeg vet åtte ganske at varsbant mer ljøs og søvende klaks. Ja, ganske særlig, liksom jeg har fått den sånn, at her samtidig så men jeg var fortjeng fra kommunen, og det er nærmest som jeg har fått den sånn høyre til Sjøsane, men kommunen har bygningen. Man er bare sørgsfolk og fra han har krautjen av klagsvikene som klagsvik faktisk kjøl i bønt 8-4. Det er for opplagt til å ha haft en søvlig av boen her på et. Og så er det først sendt feriefolkene i 8 sted og ikke sendt det alle steder i Norge. Takk for det. Gunnar, et nummer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ja, vi tar nummer 3. Nummer ABC 3. Ja, først ja. Spurning nummer 3. La det gå hitja. Ein japanare. Ur vinnarbøynen til Klaksvik kommune kommer Avicii, og han vil få ein gauan føreskan døra, som ein bøyraslimer har gjørst. Til sitter i bøyranen, og til vår spurt. Hei du sagt ja, til at gjørst du neda døvran, og hva hei du gjørst til døvran? Til ein japanesara, ur vinnarbøynen til Klaksvik, som innskjør ein gauan føreskan døvran. Ja, jeg har sagt ja. Det har jeg ikke også morgen, helt sikkert. Og kvært, det tar seg om mentan og fletta, så jeg har alltid også mæter til en større parst av mentane, så jeg har helt visst givet førska mæt. Og jeg var ikke tid ångte jeg hukte etter sin sendingen der danske til middag hos, så røyna det alltid at vinna kornøren og finne på imiska retter. Så det har jeg hukse, og jeg ångte tid hukse om at det her faktisk, at jeg har serveret, at jeg ångte komme. Så til døra kommer her, og hei da vært en utlendinger, så hei jeg helt visst rønt av visst noen alt det som jeg kan av det førska. Jeg gjør små retter, så han slapper røyna så nek som mulig, vi torren tvøste og spik til, og torskjøtt, rastkjøtt, og seierhøtt kjåvande, og blåpelse. Og det passer nok så vel han kommer nu til at det er akkurat togjen her, alt det her er klart. Alltså man finns nok. Det är ja, men jag kunde ganska köra mer allt något jag inte högt på med.
Men det är ganska just att det vet att asiater är ganska sinter här vi. Det är inte lika ekvisligt som vi innanför det. Så är nog andra att det i små personer så att han fick imsta röna i små personer. Helt säkert. Han är förmätter och lära sig det. Och detta vi mäter, det är något som tog över skipan i skolan. Akkurat. Kan du helt stått säga vad du också tog? Ja. Det ska jag nog gröna om och det är parst av det som är färdigt väl på att jag vill arbeta för det. Vi där finns ju snart till en folkskola som är avvisad av elever, några stiger efter och det som är Leo till med en en flott aula här uppe, här bötten kan samlas och som är varit så för att det är medpackan här. Tar äldre flockan runt förrån. Och här också att det är upplagt att komponerat här vi att istället för att bötten medpacka vi. Jag vet att jag mätarskipan, här med som blev gjort till te. Om inte ställa någon så att han blev varit in av skolan och så utflyttade här till bötterna. Mitt annat tog är att så kunde man trycka sig att alla bötterna som var i folkskolan och fick gåan kost och i skolan då att man kan inte visa faktiskt att 70% av födelsetörn och bötterna var nökta men det är gjort av stånd. Så det är nog viktigt att det är gjort. Så det är parsta tog och som du säger att det är självt om match men min ahåll kan på ett när och jag tänkte nämligen att chipskocka ska just ta det här vär och arbeta några är coachen och kömma så någon sorts. Det vet man också naturligt att ta som det. Så det är parsta tog ja. Tack för det. Vi färra nu är att tagga den första spåringen i popquizen i 20. Och Leo skulle vi göra det nu. Så och det har vi gjort att han haft jag kan först kunna göra vinningen kanske. Nu tog vi den av bord. Nu är det så lycka koran på att han som kommer att vinna, han vinner hesa få in och göra deklarationerna. Det var så att jag skulle lukka reklamera först ner i Jarskveld och sände ut att man kunde vinna en jolakorv full av mat, men att det här är väl näka kvasta färg i gång vi kom ihåg som han här som han runt rädjer första för och ta sport där han kostar smacka. Han säger smacka väl panna kvast. Han har glömt att jag pilka där. Det är nog virt att samma hvis man lägger här så joladeklarationerna, men vöker är hon och att han kan man så öppna sig vi att hvis man är den häpne vinnaren av popquizene som vi nu färra under. Första spårningen i som samband. Han lovar såleis. Så vi är klar. Skriv spårningen nyer och till som inte är här i hos någon kan ju sms sväre till nummer. Nu minns jag inte akkurat vad det 22 14 22. 22 14 22. Och här vi märker det navn av bølgen som tid har til hava och så svär. Fint. Spårningen rätt. Leo såleis. Jakob Siskason ur Klaksvik, Kjeipur og 1945, Nautaskipet Polaris av Glivron, hvert navn for skipet ta det kommer til Klaksvikar. Jeg leser han ena fra tredje. Spurninger 1 Ljoa såleis. Jakob Siskason ur Klaksvik, Kjeipur og 1945, Nautaskipet Polaris av Glivron, hvert navn for skipet ta det kommer til Klaksvikar. Og her er Lukas med en kunning om hvordan man skal sms'a. Og sms'a spil 1. Ok, ja. Sms'a vil såleis. Sms'a spurninger 1, og så sværer man. Og jeg kunne jo umiddelbart eisen at man sms'ar seg navnet til bølgen som man vil lykkes med høyre til. Men det er så ikke ganske av nummeren som sms'ar inn. Så spurning 1 og så svære. Det er nok det aller viktigste å få vi og sms. Hatta var nummer 1. Nummeret var 22 14 22. Vi tar en spurning at træt nu på en av veien til spurning nummer 2. Han er så levande. Hvert er telefonkåtan i Osland? Altså, hvert nummer ringer til, åren til ringer til Oslands. Altså, det som er fargen eitor 00298, eller plus 298. Hvordan er eitor til at du ringer til Oslands? Leser han her fra chat. Hvert er telefonkåtan i Oslandet? Altså,
hva nummer ringer du, Arent du ringer til Østlands. Hatta var spurningene nå, i første jadløve. Vi setter at det var spurningar om en liten løte. Men Arent, ja, så får jeg at bya velevne komme opp her, og så får jeg at røyna sinja enda gå av tatten enn en affær. Som sagt, vi prøver å sinja anta i tiltak i byrja, men ja, vi er etter først vi ljøen og i spalt i åken puss. Men nå skulle du gjerne høre han, og jeg kan lykke vimerke at de som stiller opp her sammen med meg er sinja, og jeg selv vil komme nok eisen til kategoriene, at vi har stilt opp til politikk, og ikke til sankere så ofte, men til stemningen og årene og leie, altså til gammel olvare vi tver etter i kveld, så om det ikke er så omedelig avstemmet det hele, hva må vi tåle? Som sagt, totteren handler om hvordan og politikere börjar att föra sig alla utsänd rörelse ta och väl i utskriva. Och hvordan är så här att det ötla papper? Thomas, en härlig är att i vår ser. Nej, vi inte klar till att stämma i? Det kunde vara att vi kommer att synja i F eller här alla. Vet lätcha och vi är nu blev här är vid mikrofonen och det är mycket så där jag ska slippa så måste vara sindra skak det är som spårningar det är sindra skak där. Vi börjar och den sista välen kommer så upp på i hopen och på i kåre och man har lätt. Ta vi väller och skriva politiker resas skalka smöjlas blågder och alla stämmer sessas till kvarja fest och görar färre och anse för dig gör till att kvar öven och yta små hade få stämmorna. Ta i väller och skriva sera ringt att sova och i anvägret dig huxa om kvät det bästa lova. En asfaltstoppa här och där roddlesteg till Paul upp här och blå mot Ösefär en kvör och i fiddler och alla i runt. Ta i väller och skriva dig röjna boka minka Keg enka menkar turanar till böten och vaxen vinka Toskar runt om göttenar havnaje om föttenar Bojta ut och gäst och väst det väl efter så mång Ta i väller och skriva vid tält och nät skriva Och Facebook och Instagram så skosser att det leva. Heldan kämmer vi och i sång till viner sända lyfter mång till kvönna spårningsvära ja och damat vattl och fjäs. Ta i väller och skriva att kämmer mängd att skriva. Ta skola gäror gera skall vid ration och stativen. Skoj det hödlor änne brej, jaura gär till häst och nej. Badna gär och ädle sajma kvännan tänka skall. Ta i väller och skriva, jag skattor ska laka. Och jaulon ein för borkare skall få jaula baka. Frujan gåan badna gär, heima hjalt för äldre fär. Anke och förra kan om vider komma till.
Ta vi väler utskriva skall bojor grönor geras. Vi solpanel och vindmelon så negg skall manereras. Plastik ikke suttja skall, elpumpor och jaupatel. Sjå och fjär och det skall hida bojen och. Ta vi väler utskriva förvinnan gåar karmar. Tja okkom bator litja kan och man så dolkar larmar. Fyre tekar stev och knoss, vi skulle bytja kaj och blås och bära tid fram öjna bunn vid lajpa laston om. Ta vi väler utskriva en plås till husa bytja och teckningar till uppe och era kvarjon fond till litja. Kom med her och helger med, jag skall gera fyret det, så ljöar husen väl som går till välelig och ter. Tack för sanchen, tack. Vi färra nu lycka att sätta spårningar och skak till tvär ärar. Tvär ärar politiker och tävlar om en lyckla löte. Nu färra vi att fortsätta vi Sanje och nu är det lite sitter kanske mer finposa det har vi kursor att leva för till vi färra att bjöa Signar i Hamron hjärtligt välkommen till ikon ikväll och glädje till att höra ett lä från honom. Tog över mikrofonen så vi kan ju ufra att du är klar att lägga iväg. Ja, så vi då ligger också balansen i höger man stämmer och gitarr eller så ska det gå väl. Ja, super. Men det är så jävla för jag med år. Så då blir det på en sång så först två. Yes, så det är det. Vi gör. Här ska du göra och vara välkomna. Tack för det. Jag får spela en sång som faktiskt vill vimma alla år när nästan börjar spela. Da man nu norran för. Vi får själva leva oss men vi är här. Men det är en sång som till alla vinner. Och en sång som alltid dömt otroligt väl. Så kjemme som tar vel då att säga och ser togena och för minnes vinnerna så hon har tävlar men nu är det vid färden kurs och en väg. Så brås jag lyder brås och i mean i minnesdag och en tackar kjolks till mig hjärsta mojnum tog in han och kung gav så landar fotlågå är allt vi minnas vil det som vi vill du i tu vi kyrja kyrna igen vi är stamoin om ne koima till skall vina rötter så blojar ensam här du och viner om mig där regnar morgon stilla och solen kear fram jag också varit träna gått nu blir det ljus minne mun och nöj en manna fel vann och ett blås kanske vi då en dator
Alt satt i gamle tog Og hva den raumor vil det ta Jeg watcha mer og tær Voja mer og fjær Han ska du stå vid en ska och så Du är vid skilja skillnaden Och jag samar inom det komma till skall Vina rötter så blir jag halsamma Du och vinner om av Du och vid skilja skillnaden Och jag stammar inom det komma till skall Vina rötter så blir jag halsam här Du och vinner om mig Takk for det. Fin, det var. Hetta sankur at det så vil være. Det kan snittas ned til at ensamheter kan man ikke dekk, til fellesskapet om vi bør gå. En kaldur hestar vindur Her jeg mot sin Og froståren her inne Drar perler av munkinn Og kolden strøm de åttar Og her det sal og synd Og høen vær en skanse Og i ångon släpp det in Ta støv du her og i meldre Og late tøyna hånd Som norrstjärnan av himlen Och i löjer fram allom Så het och sträckar stjärnor Och i ända längs och nåt Tvärvikna järlanternor Vi havs sist och gott Och tann och tåga styrna Och bräcka kärlöjgan Vär tiden till att liva Och att känna solen Vi kujne tujne Som luften och som gören Här lusens bråte grön Så vi vera regnet Och tujne straun och fel Att
Takk for det. Takk for det. Hoa litt å høre gåan sang. Vi får fortsette nå ved spurningarna skak, og til å være Signild og Thomas å komme og svære. Velkommen til Beie. Takk. Og Signild, to velger et nummer. Middelen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ja, det var nummer 8. Det var nummer 8. Så skal jeg lykke å finne hva det hever av bjøa. Ja, nummer 8. Ja, det går så ikke. Spurninger nummer 1, han gjør såleis. Er det to erst bøyen nede klagskardansfella. De klagskardansfella spør jeg om to kanst komme og kjipa et stort kvæge, et eller annet vyso, de byrja dansevidder. Sagt vi med linjen her, at en 15-20 stemmer i leiser dansfellan. Hei du færre. Du er ikke vel først å synge eller kvøa, så hvis jeg brukte mot vid, så er det ringspåringer, men politikere bruker ikke alltid sånn jeg vet at jeg avgjører, så jeg er helt sikker på at jeg sier ja. Og kanskje ikke som jeg forstår, men jeg har sagt ja. Ja. Klagskardansfella til en av timon mentonar, hva skal man säga, mentonar aktiviteten som er her. Nu då sitter vi mentan, og la det gå vana at du eisen kjøper at mentonar løyve framöver de neste 4 årene. Hva tøytning legger du i mentan og gjennom en kommune som Klagskardansfella kommune? Ja, vi har alltid at jeg har argumentera og eisen finner se at mentan er alt å si i byen. Eisen Klagsvik. Og jeg har alltid at først danseren er en større parst av akkurat samløyga, som jeg alltid vet øye at føre vel om og gjøre gode karmer og være en gode ispillere, noe som er i Øtlen. Og jeg har alltid hatt et døylig aktivt dansefelle som gjør slutt av sin øk. Det er alltid. Ja, nu kan du reklamera för dansfällan och säga att det är badnadanser i morgon klockan 21 och vuxna danser från klockan 8 och alla är välkommen. Och det är efter coronaregeln så här är helt det som ska hållas. Men så fick jag det vi. Tack för Signe. Thomas? Ja. Har du ett nummer att säga mer? Jag hade 2 rätter istället. 2 rätter? Ja. Och tanspårningen. Det är att du är vald till Bøyrei. Du er kommet, nei, og det er bedre enn, du er ikke oppskottet til borgerskjøp. Men andre ombo er i eisen i oppskott. Og det semjast ikke. Men så klarer de om at de tar det. Spørna. I oppskott i Klagsrøsøva, allmenn læra, års, skramenta. Ja, så det ligger kanskje lukka lengt til utdra som til skipalistan, til begge ting som vi burde kunne vite sin særlig hvis det var først men Gunnar han pleier alltid å ha sånne underlige spurningar utalanda fra okkur tennisspillere fra en av trusjen og et annet. Så jeg tenker skipalistan, det er gjort. Här är kanske mest med över starka 4 få sessen väl mest. Det är det som är han ständer på spel. Och du heldur att det är du klarar det borde. Ja, det var bara där men jo jag hade mätta det jag klarade det. Någon dag också. Hetta vi skipon och showen nu är Klagsvik fiske vinn i huvudstaden. Ta myndan jag bojen. Är det något to vill det. Arbeta näck för hvis det kan komma för här. Ja, alltså det har jag väl gärna gjort det och skip har varit mot startplats i första vi sen tog man lärde så var det på skipen och man har silt i 5 år så det är och så själva inte att nu kan man vara hin med man kan vara innanför kajkanten och mynta det som skipen kunde bruka i en boje. Själva det har fullt in för att göra det gott för havner och för skipavind i Klagsvik. Ja, men tack för det Tibbe. Jeg får nå å stille for jeg forlita meg over til det som eitur Popquiz. Og det er spørning nummer 3 og 4 som jeg får at melde ut til hitjarnar. Så jeg får takke til på om for at det vil være med meg siste løtene.
Og ta og i heser popkvitt spurningene avgrader, så vil det Axel V. Johansen og kommer av godt at halva. Ja, jeg sier noen år. Og vi har og 2. Spurninger 3 vil spurninger nå. Og i samband med popkvitsene. Og spurninger 3 han er så leis. Hver hever skrivet 1000 bil. Og i Bjørn av Celius så vekkert framførte i 1990. I enda der spurningen en annen affær. Hver hever skrivet 1000 bitar. Bjørn av Celius så vekkert framførte i 1990. Og de som ser inn, de skriver spurning 3, SP3, og så svær. Og vi skiljer det er det som nøyt og høver vi av samme vigon og sms inn, og det gledes vi selvsagt om. Og nøkker sitter eisen her, og lovtaka i popkvitsene her i bøket og tro i samme vigon. Hatt var spurning 3. Spurning 4 kommer nå. Spurning 4. Og i søgjene en mynd av Nølsia Poll, medan hon søgjen prøvd av Nølsia bygd av nødja halvtrøskransselen, og kommer ut i 1923. Altså halvtrøskransselen kommer ut i 1923, og søgjene mynd av Nølsia Poll, og så av Nølsia bygden reisen i år. Hver hever tekna halvtrøskransselen som kommer ut i 1923. Jeg leser en annen affær. Og så inn i en mynd av Nølsia Poll. Men han så gjerne prøvd av Nølsia bygd av nødja halvtrøskransselen. Det var spurning 4. Og sms-ene det skulle sendes inn til 22. Som sagt, skraien for kvalitet, jeg trodde det inn i Facebook-synet til Norge Janarfella. Eisen hever Norge Janarfella skriver en grein om dette tiltaket. Det er nødløs noen ferdig inn her, så synes jeg at eisen skrønna. Og her sast eisen at møvelet er, jeg burde ikke med for åkken her i huset noen. Man ringer og forfatter og en fråar personer som så gjerne spyr hvordan jeg var med til din sjefua, og ferdig bygva, så vil mæteren korter ut til dittnar, så kunne gjøre en bita sammen vi løten her. Og det er avkjøves. Vi vet at via Axel V. Johansen kommer, og ja, vi kunne kalle dette Jauna var stod i tjoken her i bøket og troi. Og når vi får av i skrona, så nå av skrona Axel V. Johansen, formøver Jaunaflokses. Hjertelig velkommen, Axel. Ja, det gjør du som du vil. Skal han ha hesa mikrofonen? Jeg tror hever mikrofonen. Fint, jeg får lade der åren. Gjør så vel. God kveld, Samuel. Og takk for at det var bøyen vi, og for at kan si noen år. 3 åren til Jaunafloksen, til frelse, jaunratter og sammandsfeste. Og til galtende at det kommer til landspolitikk, byrådspolitikk, og østene tar vi arbeid av Folketinget. Og det snur seg om å føre en arbeiderfotland politikk, ved til endamålet i sammenhold. Og jeg vet vel til det kommer til byrådspolitikk eller kommunalpolitikk som ikke velger politisk til sjøvende østene i leie. Men det er sannelig tydning at politiske flokker, og ikke minst januarflokkeren, slipper fram så nek som mulig til å komme til kommunalpolitikk. Så vi vet at det er flere tjattende velfører øyne som lagt ut til kommunene, ansøker øyne for noen arrangerende, og så øyne eldre øyne. Og det er tjattende velferd, og det er ikke helt like mye hver politiske flokker sitter i valget i den ymske kommunen. Og skulle vi ha
en gåan sociala politik, så det jaunarflokkeren som borgar for tøy. Det senaste 8 årene har vi så heppen at vi har vært vi i samgångene her i Klaksvik, og jeg alltid at det er ikke rettelig vel, og jeg synes ikke okkara flotje, Hauas man alltid kan si at okkur skulle være gjørst oss under øvelse, eller møyre av okkur, eller okkur gjørst oss under beter. Men så kunne vi stedfeste at i Klaksvik, det senaste årene, så har vi haft stora framgångt, til vi være store boskaparlige vøkster, til vi store folkavøkster, og til vi arbeid til alle henter. Og hittar det etter noen av de tingene som man har gjørst, så har man lagt stora denta trivna her i Klaksvik, her man hos om barnafamiljerna, og for vi noen få år etter tøyene, så lakkar man ansikkergjøltene betydelig, det er nesten halverer i, for å lagt om til barnafamiljen. Og utbyggingene har vi rettelig store de seneste årene. Vi har finnet en utgjørende folkeskole, som er vært nøygjort, og som er alltid etter flokker over samtidig. Og man gjør store utløver øyne i et mentorhus som ligger ved bygd akkurat løtene. Her jaunarflokkene har løsene i mentornemndene her i Norge. Og jaunarflokkene faktisk øyne av folketinget. I 20 skole var vi til å få futjing, omveies danske futjarøvene til akkurat mentorhus. Og så har vi Klaksvik kommune vi til at futja resten av tog. Og her omfram som vi finner nødjar batabrikkvar i Klaksvik, som var tiltrångt, og vi får et nytt vindu oppe i Borgavik bort nå, som kommet vel alløyes, og til nevnten her i jaunarflokken øsne formannen. Her omfram har vi haft uibora pitching i Klaksvik til sånne årene. Her begge bostader har vi bygd, men øsne privat bygger nå løye bostader. Og til en gang som øyre halter fram, og kanskje gjøres i enda større mån, så løys at alle borgere kunne få et trygt heim som er for øyne til som kanskje kort er våren gommel, eller til yngre atterlige som ikke har snakket penger om henne til at de øyne kunne ha en gøy bostad. Er det øylever som er gjort der rett nekkvisen av svarene, og så videre Janaflosjen er stolt av at de som ombå Janaflosjen bor er stolt av, til at vi tiltaker innenfor utrotten, at vi har finnet helt nytt græslytt av vøtlen her omanfor. Vi har finnet nytt skole, og man også nå er ferdig under at gjøre rennebreit, så la jeg at frats og utrotten også for gauar omstøver i Klaksvik. Så jeg har alltid at i de store høyder så har vi gjerne gjort det rettelig vel, og samtidsmannen har gjort at det er så store uiløvene, og har lagt dette av folk trivas Klaksvik, så alltid også at man har vært fortjellige arbeiderfotler, så la jeg at skulden til kommunene er nesten bare heltene av en avlykning, og det er nå ikke så nekv som til nekven øren kommunen, til ofte han sier man skal holde seg innenfor avlykningens skuld. Så her halte jeg også til vi gjørst under apert. Og jaunarflokkeren har atlander om, for at det som jaunarflokkeren fyller vel nå, og på, her i Norge, til mitt landa at gjøre anna og tria byggstid av folkeskolen, at gjøre en nødja firmagarehøll, og at utbyggja Norrhavna så løs av vinnan for enn bedre karmar av virka her i Klaksvik. Og så øysene nå til særlig han skal KI finnes ikke var omstøver virkskunder, og fatser og utrotter for at skal være omstøver nå, at i fritid av fellesskaper øysene får var omstøver virkskunder. Og mitt land atler flokkeren av byggja en nødja firmagarehøll, så er firmagarehøll øysene for det beste omstøverne av virkskunder. Og trivnaren hever stor antydning, og det som som vi sier, ja, så man lakka ansikkergjølten betydelig til å hakka badnafadrotten, så at badnafamiljen får det sin lettere, og at bytja måneder møyre man hever gjørst. Og det har vært bytja begge i samstarve i privatum, og østene alltid at sjåvande skal man også gjøre det i samstarve i bosteder. Og kommunen kan ikke bytja løye bosteder kjøft, uten at det kommer til eldre borgere som er eldre enn 30 år, og det har også en tydning at vi bytja flere eldre bosteder, så at eldre kunne bygge en smarri utbo i stedet for en større sethusen, da man kommet opp i årene, og det gjør også til at det var flere sethustøk da man yngre. Alt i alt, og så er også at han har bygget noen badnager, til også større tydning for at badnafamilien trivast. Og jeg halte jaunarflokkene gjørst av vel, til årene til å sitte i samkonge, og okkar ombå begge tvei, har vært gav ombå for flokken. Og det som vi vana nå til at det ikke bare er tvei, men helst troi, eller kanskje 4 18 av torsdagen. Og det 4 ganske optimistisk, men troi ber vel til. Det er alltid at jaunarflokkeren har gjørst av vel til sønnes og ærene.
vi gjør det kanskje ikke godt løgtes vel fra øynene siden, men vi gjør det nastøst flokker i Klaksvik. Og for vi 18-15 gjør det også nastøst flokker, og gjør det rettelig godt vel. Og ikke vi det velgerkanningen som rundt om landet, at kommer til løgtes vel, så stender janarflokker og alminnelige vel, bedre enn han ikke har gjort. Og det vant jo også for smittet av til Borasvelle, og som sagt, så halte Borasliven har vi skjønner og har gjort det vel. Så jeg vant til janarflokker for å gjøre et godt vel torsdagen her i Klaksvik. Og til nesten 30 år siden janarflokker søgnes hei løstelene i Klaksvikar kommune, til Ole Heinesen var borgarskjøret. Og jeg halte at togene kan komme natter, at janarflokker natter for løstelene i Klaksvikar kommune. Og vel om vi død som her, og at de som kan ta janarflokken der, bakka opp om flokken og bakka opp om elevnen. Så trykker vi kunne gjøre godt vel torsdagen og komme an støve, her vi øyne kunne få løstelene natter i burranen. Og i Ives ånga løt jo at her begge kan styrke flokken, men ikke minst styrke Klaksvikene om vi atter få løstelene i Klaksvikar kommune. Så jeg finner ikke at det er velevnen her i Norge, godt vel torsdagen. Takk for det. Så har vi tvær spørninger av popkvitsene. Nå er det spørninger 5 og 6 som vi har sett her. Og tid er klare, følger vi. Begge her i husen og ute i aneten. Spørningen 5. Han er såljående. Første kvinnelige bøyraslimeren i Klaksvik kommer i bøyreie og i 1976. Ta Bjarste Petersen fer i Farløv. Hvor var hun? Enda til at han egnet fer. Første kvinnelige bøyraslimeren i Klaksvik kommer i bøyreie i 1976. Ta Bjarste Petersen fer i Farløv. Hvor var hun? Gjør det en liten løt i årene ferdig holdt vi spørning nummer 6, og kan kunne om at klokkan 21.15 så vil atter signar områden her vi Sanje. Og at det betyr at bøyla til med i husen, vi har ventet seg til telefonnummer i oppgivet av Norrløsnen til greinen i Herlikker og av Facebook-vankan fra Norra Janarfjellet. Det er kort ut hvis man vil ha det til hus, en bita, en njota, at vi løt. Så er det spørninger nummer 6. Spørninger nummer 6. Han er så levende. Hvordan kallet den første av krimiskaldsøvnen til Jekvan Isaksen om Hannes Marstensson? I endertagen. Hvordan kallet den første av krimiskaldsøvnen til Jekvan Isaksen om Hannes Marstensson? Hatta var spørningene i hesten omfære. Så fer jeg at bya tverrpolitikere om at svære på spørningene skak. Og som sagt, her velger seg en nummer, og så få at her en. Jeg vet som spørningene som er sin drøyvis enn tar spørninger, og politikere få og er som døv. Ja, velkommen til Beie. Takk for det. Hvis vi begynner ved Terje Jakob, kan du velge et nummer? Jeg tar til nummer 6. Nummer 6. Han er Leon Agasso. Han er syntur spesiellor, men kanskje at du klarer for å holde det til han. En skruvganka for menn og ikonefolkaklav er i Klaksvik. Du var bøyraslimer, og du var spurt om å holde denne røv. Skjer om at du er i kvinneklaven med at du velder røv. Jeg vet ikke hvordan det sier, så var noen ikke om. Det sier heller ikke hvordan nekvån kvinneklaven du skulle være i, altså. Nei, jo, det har jeg ikke gjort, det har jeg sagt ja til, og det har man også prøvd. Og jeg har sånn kjempelig høpe, så det har jeg ikke størst for å prøve. For jeg vet ikke vi på det, og ja, det er alltid. Jeg vil vi på det. Jeg kanskje sinter kan tenke seg 30 år som tid brukes som slæår nå til kommunevalget 2020. Ta en rømmelige kommuner. Ja.
Och det är att Roma med andra en sån tilltag som häson. Vad har du gjort några tankar om detta vi Klaxvik och tog att Roma i muskon tilltag? Ja, absolut. Jag hade att det ska hända neck vi bor inne i Jokon, ska hända neck imisk tilltag, det hade jag. Och också som att här är släktanschaft med det. Så att det sker neck vi Klaxvik, det är inte just det. Så helt du det näka öde som vi kanske är lite efterbadro men kunde kanske räffas nu så att vi komma kanske på så när att Rona vi går tauson och som då. Ja, nämligen. Ja. Det hade jag absolut. Jag hade vi har öliga goda omstöver innanför öliga väg till böten och till äldre ösne, men akkurat han parten hade vi det gjort öliga goda karmar om idrott och felen jobb kanske sälja KI vi finns ju fantastiska rammer och det har gjort en fantastisk insats och det blev ett fel som andra kunde räna liv upp till. Och jag hade det en firmint för andra fellösningar och men jag hade det är också kanske filmaga fel jag hade här norr Trondje till bättre karmar. Vi sitter i Ronavik så hade en fantastiska höll som ligger öliga väl fyra tatt och bättre skola och vi idrottsrörelse framvis. Och här hade jag absolut att vi klax vi manglar tamparsten alltså att vi tar nekvar unkar eller nekvar unge filmaga här norr som kan utvecklas till något störst men som inte har tar möjligheten som det har bär i havn i Ronavik och det hade ju öliga harmligt, det är väldigt synd. Så vi ger oss galdande innanför öliga nekvan utråt. Bär ju utråt och tonlag och innanför mentan i över. Bär här landet i åttan dösne. Och här alltid att filmen är lysande vi kör den lot så det är mycket instjö att vi kommer färra under det som kötas. Tack för det. Förresten en spårning. Tjej. Du tycker nummer tjej. Tack. Norrne. Tillfart med överläggan. Alltså inte Ascenja samma vi tog tala bolche. Rut. Hej du jätla Ascenja och kvann tala bolk. Hej du vill suncha vi. Och kanske äsne hur det sankt du har haft så. Ja. Jag har så sagt ja. Och jag har valt det mitt 100%. Och han sanger som jag har valt är sån du bor eller pappa du bor i Torsanning. Han bor taxi. Jag vant till det ett år norr väl. Ja, det är det kort väl. Det finns ju allt att koka. Ja, det är så gott att själv alltså. Ja, men kanske stannar Rasmussen och Erik Hitcha så tar corona lägger sig så färt och möda, kan? Ja, ska ske det som inte gott, men ja. Då är jag fjärsta vi. Ja, helt säkert. Då heter vi att läta taunlaga Jakob Sindring att kommunen ska roma nutjon hotök och nutjon spyr och boy vi har haft nekvar taunlaga spyr här norr. Är det något som tror är att fylla det kommunen? Ja, det har alltid hållit sig först. Jag har alltid allt innanför alltså mentan och eller över alltså där och avfälla. Skulle sätta fram mat och få de möjligheterna alltså som det har bruk för det. Berghölsvidgifter och alltså kanske pengar till att skulle göra kurs och kanske också innanför så inte gott för mer möjligheter till det. Och till att starta också här. Alltid har sagt att månaden ska göra sitt utskott till att det ska kunna räcka. Ja. Tack för det, Bey. Så tack. Ja, tack. Då när löte så är Signar Hamron att skra tjogon. Men vi tar en spurning ur pappkvetsne. Det är spurningar nummer 6. Och han kommer här. Paul som stjåre i Norge Sperrekas i Norge Tolfjers. För gjerst nutjur stjår. Ender Tajan. Paul Hansen som stjåre i Sperrekassa i Norge 1988. För gjerst nutjur stjår. Och sms kan som sagt sendas till 22 22. Men nu färrar vi ett attor att
lova tavlagen framåt. Og det Signar Homron som kommer han synja for ukom. Sanna sier han sang en sang, og han leier ved jeg synja 2. Nå man kanskje hotla be han synja 3, om det så blir 6, det vet jeg ikke, men jeg får alltid jeg får selv for å lete han bestemme hos for hvordan og nekvar han sanger han hever ho å spela. Og etter det, så færer vi til atter sjølvand, jeg tror vi i popkvitsene, men så færer vi til eisene at lova velevnen tjogon til årene, så de kunne greie seg inntilfra hva de tar hjertemalere, og hva de skulle velge til inn til kommuneveldet nå 2020. Velkommen, Signar. Ja, takk for det. Jag fes för att jag ska spela uppe. Och pjus. För stund sen. Ja. Det mest brukte åren och så åren, det var tillfångs. Men jag hade det allra viktigaste tillfångs i en samhälle, det är bötterna. Det är sankor till och om bötterna. Kom her muskator og sit her tja mer. La meg vita hva du feien vil. Si meg hva du spalt vi i det. Hva du tegna i hjärsta i tid. Okkur som bæger, så sit her vi med. Fyri omgående si at det skal. Og i tøyn og nei og suttje dreimar og stjøtnur i tusenda tal. Hever du ho til a spela ett spel eller kanskapet sida i fri. Vi kommer öjsene gänga en tur och tu täcka dockorna vi. Minnes tu hunden vi så i jar och som tjeckat anna och hon höjn. Av venom vi tänta och bunte av söljen vi onna så vökor och röj. Söttne och ikväll tar vi färra att sova så läckte tja mamma och mer. Jeg skal finna og påina så og synja en sang fyrir tær. Og medan du sonar kuiner og tar og varliga battle til. Fenne til i mun og nærmon og medan Voima vi drömmar här in.
Det verur Sune Antonisen, som av velevnslistan for Norge Janarfella. Hjertelig velkommen til. Takk for det. Og jeg gjør det bare år. Takk for det. At nettet ble bostor akkurat da, og vi skulle lese popquiz spørningen nummer 8. Men nå da kom jeg tror jeg der. Så jeg endte til han, så det var møvelager av vi. Og spørning nummer 8 var så ljøvende. Hvordan hadde jeg danske antmæren, som i 1830 skriver jeg Grindavisen? Hvordan hadde jeg, som i 1830 skriver jeg Grindavisen? Färre. Det är ställande som kommer jag säger det går ut där är så parten. Jag vill nog och det finns det går det är Sune Antonsen. Just det. Men alltid att det så jag har många köra pengar och det viskar som att man går väskan brukar så det gott. Ja. Är det en grej är räfest Ja. du har sökt efter? Ja. Det är också sökt sätter och börjar om kan göra det. Jag har gått sig bara en det är vanligt att det blir och arbetskraft. Jag har såna hemmasyn och här ständer att mätte kostnader under som imiska värskassan är 360 miljoner. Det är rättligen en stor på att med det för en såld slag mån. Så det är att man kan låta skatta för sig. Så göras det fick i den här värskatan som man säger detta ska inte göras. Eller är det här att man äger skatt? Toucha det sitt långt eller kvar är det? Ja, alltså man ser det så några gröda spårningar som kvätt är det det här va. Är det den är ju till de som spelar här nu. Nej, är inte så öliga. Om det får. Du har inte vänta. Du har sett ju att det är om eller? Ja, baggar har någon det. Det är för baggar kanske som inte får att nu baggar. Ja. Det är Janarfella för till på. Och Eisne ferrarna hava ein neft av det ja vi hur ju räfest skal så det inte blir för näck om en men amatör alltså hetta först och så jag kan med landa nämnt igen badnaga som näka och i 8 allie Borg V Hansen. Jag ska komma signal. Tack. Jag gör det här. Ja. Jag vill göra det. Jag till kommunen väl. Så forskningen. Politiker. Det är alltid Jan. Inte tror jag det som är inte över gott. Som är levande och som hostar ännu brott. Vi vill lära för en del av vi byter bort till några klubbar. Så i öra alla fler och några bättre. Jag är med åter fram faktiskt börja. Jag har suttit i början i 8 år. Och det har varit 8 spännande år. Här näcker hänt. Bojren är brötter och folk gör också brott allt efter togerandan. Jag har gjort en sån faltare eller välkors med jag bor runt imståndställen och här har vi några av lyfton. Vi gör det så näck för dessa affär och att det inte är så näck till vi vilja. Det tror jag att jag alltid att som att vita näck vill gång att vi måste få ta det gjort. Så jag har gjort mig för utskrifter och den första till att möta borgarna här där är det att bygga och bo. Och jag säger att kommunen har inte skrivit fast med och sånt, men helst är det fjällbrott, rulligt, lusta och erkänna. Och den nästa som jag lovar här till Vatnagar 500 grad. Man säger att flöjskatten är igång till kommunen, först och främst och tätt lite när. Och så gör ni över från Vatnagar 500 grad. Dessa värskatten är på massor som rum, ett arbete och arbete. Till det som sänder hästen faltaren som är. Och tog jag det glätt med all mycket, och vi fick lov till att hålla fram att jag vet om tog så brinner filmen. Jag hade ett annat jag tog på att jag inte bra. Tack för det. Tack. Så vet jag för att ta spårningen i mitten är inte massa välevne. Och spårningen som vi sett i åren det har varit spårningar nummer 9. Och spårningar kvar andra är det är så får det på lägen. Men annars ska jag check. Så det var andra på den. Ja. Och nästa till är Thomas. Hjärtligt välkommen. Vi tackar för det. Jag gör Hjertemal så har vi skrivet noen av munnen til jeg fevner nok så voja og i røyne etter fevner nok så i bojen som personer samfunnsvidskiftet og hele tiden det som rører seg gjennom kommunen det har vi alltid hatt avstått å ha og jeg har også brukt nekka tog til fritøyer virksomhet i bojen
För jag tar åt fram i kvalt så hade jag att det kan understryka till att det som vi stannar för med dagliga som och med fritidsverksamhet till att skapa bra karmar till för unga att innanför skola och fritidsverksamhet. Och här hade jag att kommunen är en god visspelare, men vi har stadigvæk några balkar efter som vi inte har ordentligt finnes sitt på plats och nu finner vi hadde en klar för och så hade jag också kanske akkurat innanför det här ökene att kunde vi färda till elito, einmannssport och elito. Så då så tekur badmintonfellet så själv och nu har det hela badmintonhöll, men tar man badminton till två spelare som skulle spela och en tar nog större kvadratmeter. Här vet vi då som vi har elitspelare. Där kunde vi också man kunde teach in fritidsverksamhet. Annars får ni gröv och jag vet ju att jag vill gärna fylla borgarna från Vöcko i gröv. Och särskilt har vi som inte vanliga i en system, det vill säga i badnagar till det och skola, och så tar det kommer röktarhem som tjejer som är gammal. Det som är mittlen här, fettlar ofta i mittlen. Och jag vill gärna här och ta konsekvensen. Offra näck 4, du tar få, men det kräver näck orsk. Så jag vill säga, vill att det här var en fjällbröttan man innan till kommunen. Så satt jag för dig och vill gärna ta apor du 4 år trätt. Jag vill ta apor där vi örn fallt ju i flaskan till vi vånar att vi får kursu tröjen. Och så alla vet att jag ett ordentligt jaunar attack i våra boje. Vi ska stanna stark och vi ska skapa goda boje till det kan vara. Så färja väl jag åt och torsdagen och vi tackar för tycka stämma. Tack för det. Tack för det, Hans. Så vill det. Nästa väl vi kommer till våre och det Terja.
Og jeg gjør bare stått og greit, og kjøver det år. Ja, takk for det. Ja, jeg har ikke det inne før, så jeg kan ikke si hva jeg har gjort, men mine hjertemål til at jeg er mer at vi skulle hakka badnavnsråtten. Badnavnsråtten er bare 5.500 kroner. Her mye for landet er overfor 6 kroner. Klagsposition er ansett via Atlante. Det er mot lærerstandes. Og bostadsprisen i Klagsvik er også høver. Og det er alltid også vi skulle gjøre også vi. Her kommunen kan bygge sammen med landet noen bostader, vanlige utbøver til alle borgere. Det er alltid alle har fortjent et skikt hjem. Og så er alltid også til at vi skulle bygge eldre utbøver. Her, altså, borgeren får et middelenting middelen at bygge hjemme og fære samfunnet. Og det skal være atkommelige utbøver som klarer å roma borgeren og utgjøre alt som det er jo igjen. Og så halte jeg til at vi skulle ha et godt mentaliv i Klagsvik. På den måten at utrådtere av AHF-fellene i Klagsvik skulle få ta karmer som de har bruk for det. Så det er rikt at bygge fjellet opp og reka i fjellet. Det skulle større eldsalder til det. Og så kan kommunen godt gjøre et utskøyte til hans fjellet, ja. Og det kan være alt, altså fra hølsvidskifter til sindra pengon til at skulle bygge om og alt som holdt det. Og det halte i Østene kanskje at Frytjarkorset kan hjelpe til ved at de kan få mer limer i fjellet. Og Østene godt for de bøttene som ikke kanskje gjør det vanlige utrettsøkerne. Så det er alltid det her til Frytjarkorset så velger det så at ganske færre på jobb eftersom det her var det, og dette er ikke nere i middelen og kunne sosialisere seg på den måten. Jeg har faktisk nok snakk oppe av hjertet, men det er så det som jeg velger at nevne. Jeg har alltid østen det skal være flere badnengarsplass, og kanskje østen også til de unge, og altså, det kan være alt fra en ungdomsreie her de kunne ta seg fram om det som de har hod til, altså komme fram ved tog, og som de har samstarv i kommunene. Men østen til at de kunne ha også genge på i, altså ofte de som er 15 til 16, dette sind nere i middelen, de slipper kanskje ikke i dans, eller altså det kan være alt mulig det som de har av å gjøre. Så det er faktisk det og stort. Ja. Og selvsagt, som du sier, det er nekko på hjertet om man først tydelig sier ordet. Ja, men du finnes da nett noen nok stedene og Facebook og så videre, så en så til henne veløvende, så kan man alltid spørre det. Ja, velkommen å spørre. Jeg kan ikke utfra veløvende. Hva kan vel måte hvis jeg anker hever en avheten eller en spørning til Terra. I vinnet. Nestor er det Velkommen, Jakob. Ja, takk for det, Leif. Og jeg gjør som jeg har gjort. En av gjestene har vi på hese rundene. Det er bare gjør til år. Jo, takk for det. Ja, jeg har valgt å stille opp at det nå. Og han ble valgt inn i bøyreie. Jeg ser at det er 4 skøy fra 8 til 12. Og jeg aner ikke hva det er som bøyreie med. Og jeg må si akkurat at det fengt meg ordentlig. Jeg tror det er spennende i arbeidet. Men det er det øyelig vel. Jeg kan vi enda å ringa tøyer, og man var akkurat bygget på en skolebygging, man bygde en Elsa-skola. Så at tøyer er bra til å gjøre. Så valgte jeg å prøve det etter, tog jeg å prøve det før, og til noen mal som standa med veldig nærmere min hjerte, som jeg vil gjerne arbeide for. Man blir noe eldre, man er rønt over flere ting, og jeg har skrivet at skolebygging, det stender meg veldig nær, jeg arbeider som lærere, og jeg hadde finnet fantastiske karmer i skolen. Og det er viktig at vi gjør det litt her, så jeg vil ta gode karmer til dere bøten og til de som starver stedet innenfor skolen. Så er det på samme måte eldre øyne, til jeg brenner i øyne øyne 4. Jeg er en pappa som har røkt hjem til 60 år i Arne Døye, og så jeg kom øyne 4, nesten hver dag. Jeg har en mamma som ikke bruker delhalden i det, kommer øyne ut her, og jeg hadde det øyne harmelig at det ikke er mer plass enn det er, ganske særlig til delhalden, til at her er det bare kapasitet til en 20 folk, og et spørsmål er nekst større enn det. Det er ganske en 30 folk som stander lista, og det gjør til at
Dædelhalv har bara uppe 4 dagar om vikena. Och det betyder att det kommer bara vara en 2-3 dagar de som gänga Dædelhalv. Och det är väldigt harmligt halvt. Så det är alltid det man opprafestast. Og hvis vi nu klarer å gjøre skuldebyggene til vi og det rymelig kjøtt, så utløst det jo flere løgmål i byen vil leise etter. Og kunne kanskje ha flyt røysene om man midt på inn, så her er røysene høler til imstanna, så jeg skal ha noen oppskudd på en vei, men jeg har absolutt at man har kunnet få Dædelhalv i omkring så det er mer plass for de eldre. Det var det som jeg har på hjertet her nå. Det var veldig slutt. Takk for det, Jakob. Jo, selv takk. Og vi færre popquiz-spurning nummer 20. Popquiz-spurninger nummer 20 kommer her, og han er så levende. Hvor så kallet tonleikabalkeren tja Søyminur Kånøy, som mitt i forskjellen hittar jeg ved sankon som Svækur og Timpermen. I ender til han ena fyr. Spurning nummer 20, så ljøvande. Hvordan kallet tonleikabalkeren tja Søyminur Kånøy, som mitt i forskjellen hittar jeg ved sankon som Svækur og Timpermen. Hatta var spurning nummer 20, og her vet han sørste og i popquizene, så er at jeg får jeg be til som sitter vi sms-en og bruker tærskipen at lovtaka. Jeg får sms-et inn, la dere si innan 5 minutter, så vi skulle klare å telle det opp, og vannende kommer vi Østlyden, hver vunnig hever Arn klokkan 12. Så han som ikke har sendt inn om 5 minutter, tar spørningene kommer så ikke vi, eller tar sværene. Så Rønne ber jeg sintkjøtt i at nå, og feie det sørste sværet til spørningene 12 innan 5 minutter. Og til det så vil jeg vite av noen politikere, og hver er det som heldig seg frem i løtene, lykke få skift mikrofoner, så at den gode bådskapen kan høres ut om hese karmene og inn i stovene som følger vi. Gående var han som kommer å si helt stått fra nøkene som hjertemalen. I løp. Velkommen, Gåva. Takk. Takk, Jonef. Gjør du vel? Ja, nu tar det en løta, så kan det bare ta seg syndrom det som jeg har min personlige hjertemål. Vi tar en velskra, som for Atlant Flotjen, som vi talte øyelig omfevnende om nekvøtjer. Og så har vi hver sin leie gjort noen sånne falter vi akkurat personlige hjertemål. Men i utskriften til åkken er rymlig kommune, som vi da var inne, ja. Og det er alltid øsne at vi viser vi til at vi rommer at velevne har øsne hver sinne hjertemål, som de gjerne vil ha fremt. Og jeg vet at vi mæten og alt det der her. Her er det mæterskipen Folkeskolen, som er Tåsa syndrom. Og annars har jeg faktisk noen sånne smamal, vil jeg si, som kanskje ikke alltid kostar sånn ek, men jeg halte det nok så viktig til at vi øsne. At jeg har til dømes nevnt, og synte til sortleikar, at jeg bor i mer badnarvinnerligan som holdt, så sier til dømes jeg sitter rødger opp i bostedstøyene, og flere små spilleøyne imsastane. Og det som jeg husker om det er at i dag har man adgångt til øyne nekting av neten, og så har vi åkt til å se akkurat videobrott ur øren bojon. Her som man bor etter bosten, så er det rødger opp. Det er særst til dømes utenfor KFM, her bor i øyne skolebøtten etter bosten. Og anker de trefta så at man bor i en gode løte. Og her kunne det være funnet, at jeg kunne ha til å gjøre igjen og fritt og sinter. Og kanskje det er vaksne i øsene. Det er en rødgjørende der. Råkner vi, hvis jeg har ferdig sammen døtterne, så er nok bør begynne med å skumpe. Ja, til dømes, sant? Men det er nok. Hvis jeg håndter av her, men jeg har noe sier som hint, som i veist og jeg ferdig noen tjåthunden, og sier hun vil ikke tråka nægran av. Hun vil nok ikke tråka nægran av her
Det är inte först det så skulle man ja. Nej, det skulle stoppa först där. Men det tycker jag lägger ofta upp till att hvis det är något här så brukar du det. Ofta är det så här och som du säger så är du värt han som nog är kort under dödsarna och till ösne så man säger att man är samman och man rör sig och allt det där. Så det är sån här ting som jag huxar om och det är flera små spel i gymsastan att nekva tåsa om spelplatserna i kommunene, at nekva var trångt til arbeider og nekva til gjørst, men ofte tar du sørst, eller tar du sier spelplass, så husker du om at nok så størst er nekvtingar, rusjebaner, ondle og rødger og noen trampoliner, nekva kommer at det pjøs ganske ikke alltid å være så stor, men bare som etter vi har rødger, bostoppsted, til øyne og spelgjørger, og haft flera sån småplats runt om eller bara några som lägger upp till rörsle och där visst du malar det här man kan lacka paradis av en förstå och snart det vuxna gänga så lägga upp till att okej så kan ska lucka prova då det ja och ska inte allt så näkt till det är också som är have och hvis man får synter mer utan hvis man säger tunga eller allvarsamma ändan så är det tås om att uppbrafästa därstående öke och ser öke att därstående och i folkskolan. Det är inte för att säga att det inte rickar men man blir att säga att man ska ofta hålla vi alldeles så det är inte detta i mitten och det som är särskilt hux om i Hesenhöpe det är till dömes till att nu har vi lagt samman så att alla avgångren av Töjmon som skulle i skola efter vara samlade av ögonstående som är en utbadnagare. Och här häver man huxa om tejbötnarna som ganska inte trivast ut i stora och förras råkaliga omkörden som en utbadnagare är. Och i halt inte att det är definierat ut i sammanläggningarna. Och det är det som jag huxar om det i sig upprafästa ser ut att det är snål. Att vi huxar om det i bötterna. Och jag blir alltid att säga att det är inte galet vid bötterna någon. Som det som vi kallar för särskilt törv. Att det är hellre omstövna. Att vi skulle tillgäda. Och till så östna parster av att vara rymlig kommuna. Det är något av tog och så tas jag om bättre outcome-möjligheter. Här onkel spurte mig alltid då tog. Det är nämligen imot till bitching och samskifte. Kan ligga ut ja så då som bitching det är något ofta kanske vi kampar och förstover och nå bröjar horar och allt det där här och samskifte till är något vi man kan ta som ha tolk till utländingar och texta till de som inte höra nå väl till så parter att komma i ösne och bostäder till att så vi då den ekvon så det var över just det alltid vi då är samt om att man gerast och ja så då som kavarutingen det hon på tojen naga ta kan väl ligga att som jag också huxar om det hur man inte gör mer vi att rota gångbredden där. Det är ofta en öde tro på ta kan väl ligga att jag får inte gänga som man utan vägen gänga det här rota. Så att göra mer vi ta. Och som jag just för till väl på så det upp till kommunen väl ut 2016 var det. Da tog seg nek om väser. Och jag vill inte snacka så om väser här men jag håller till att det är tutningar men jag vi som en hample större kommuna och vi bjöd folk att komma hända med vi har ölla nekva bjöa. Att det folk som kommer att ösen det som har bötten att vi har nekva direkta plats till dömes och ta enka turer vid bötten och i byn och yngre bötten och blå bötten att man häver ett allmänt väs eller flöjre här du kan sfära in och skifta som bötten och ta det törver att tog eller bara att det släppa väse så att de inte ohällt händer och så utgrönda vi flöjre allmän väser och utgrönda vi kinsneutral och atkomlig tja ötlom och ta är rätt att komna att ötsko släppa fram att horanar är några bröjar och kinsneutralt är att I halt att det pure onöjligt att du skiljer mittle män och kvinnor och bära brek. Och jag skriver en grön till kommunen väl i sista värta istället upp. Jag har inte provokerande ivskrift som är att